När och fjärrans gästreporter Maud Olofsson har i kvällens program begett sig till Amsterdam. Jag befinner mig just nu i tulpanernas mecka, nämligen Amsterdam. Och här finns det verkligen ett överflöd av mysiga kaféer av alla dess slag. Häng med in, vet jag. Ja, som ni ser så finns det otroligt mycket att välja mellan. Och jag kan känna så här. Det är väl lika bra att provsmaka. Excuse me, can I have one of each? Sure. All right. Då gör han ett paket åt mig här nu då. Nu ska vi se vad det blir. Two of these. Yes, please. Throw in a Nordic Light. Oh, Nordic Light. Thank you very much. Thank you. Alltså, det är så otroligt häftigt. Alltså, allt det här fick jag för endast 11 euro. Alltså, jag fick den här stora kakan och jag fick den här specialiteten. Nordic Light heter den. Och det här ska tydligen vara alldeles extra. Vi får se. Men jag hade tänkt att börja med den här schranken som det heter. Som tydligen är en klassiker här i Amsterdam. Och vi ska se vad den gör för nytta, så att säga. Alltså, helt otroligt. Alltså, man känner bara efter ett blås att det här är fina grejer. Det är inga skitsaker det här inte. Vi kan se om vi får fyr på den här då. Ja, nu jävlar. Det här är otroligt viktigt att man inte fegar med halsblåsen. Alltså. För kan man få en retur, alltså smack alltså, med en gång. Då gäller det att verkligen ta i och det kan jag. Alltså helt... Nu kör vi. Ursäkta. Ja, det här stället, det är känt för sina så kallade space cookies. En lokal specialitet kan man säga. Vi går in och testar. Kom in, häng med. Ja, här ska ni se. Här har man alltså bakat in starchet i en vanlig småkaka så här. Ser du? Har ni? Alltså... Det är helt perfekt. Och det passar mig väldigt bra nu. Jag brukar alltid fika vid den här tiden. Ska vi se vad det ger för utslag på Lillmåd här. Mm. Wow. Det är här i mitten där. Starset liksom lurar. Ja, vad kostar då en resa hit? Till Amsterdam. Ja, det har jag glömt.